Jag ringer Andreas Bonstrand, konstnärlig ledare på Teater Moment i Gubbängen. Andreas är även regissör och författare till Världen av igår. 3 maj 2024. Kan du se att Socialdemokraterna har profiterat på den här händelsen för deras egna första maj-kampanjer till exempel? Det vill jag inte. Det tycker jag är en tråkig fråga. Jag lyssnade på Lisa Bergström som intervjuade dig. Ja. Och då tänkte jag på, du har aldrig tänkt på möjligheten att någon av de här högerextrema har varit och sett föreställningen och att det är därför de kom på attacken. Är inte det mer troligt än att du skulle pricka rätt i tidsandan med föreställningen? Nej, det tror jag inte. Jag tror inte att de har varit och tittat på föreställningen. Samtal med Åsa Berglund Cowburn, styrelseordförande Teater Moment, 3 maj 2024. Mm. Hej, Martin Stensvett heter jag. Jag var och filmade lite utanför Momentteatern den 28. Okej. Och då såg jag att ni spelade den 28, men på affischerna så stod det att den bara gick till 27. Vi har lagt till extra föreställningar för den har sålt så bra. Och efter den 24 då? Efter den 24, ja. Men ni har inte uppdaterat affischerna då? Nej, vi har inte uppdaterat affischerna. Däremot om man går in på vår hemsida moment.org.se så ska det vara uppdaterat där. Ja, okej. Jag tänkte den här attacken som var den 24, vet ni vilken tid det var? Jag försöker hitta det i media men jag hittar ingen tidsangivelse. Var det klockan 6 eller klockan 7 eller? Jag vet faktiskt inte riktigt. Det var ingen av oss på plats precis när det hände. Så att jag... Var inte Andreas där? När han såg att det var någonting på gång så tog han sig dit. Okej, men kan man kontakta honom på något sätt? Ja, det kan man. Nu har han han finns väl på hitta.se, Andreas Bonstra. Nej. Han finns inte där. Nej, det går inte. Inte något telefonnummer i alla fall. Vänta, så ska jag se. Jag pratar på datorn nu. Vänta, jag ska kolla. Jag måste gå och hämta min telefon. Det låter konstigt när jag pratar i telefon, men jag pratar från datorn. Ja, okej. Okay. Då ska vi se. Det är 070. Ja. Ja, men jag ringer och frågar honom om han kommer ihåg vilken tid det var. Han är den som har bäst koll på läget eftersom han faktiskt kom dit. Ja. Efteråt. Ja. Tack så mycket. Tack. Hej. Hej. Innan vi lyssnar på samtalet med Andreas Bonstrand, några klipp från hans P1-intervju. Attacken mot ett politiskt möte på Momentteater i Gubbängen i Stockholm har väckt starka reaktioner och fördömanden från politisk håll.
Men den har också oväntat aktualiserat än mer den föreställning som går att se på teatern nu. Världen av igår efter Stefan Zweigs roman från 1942. Som bland annat skildrar upprustningen av Europa inför båda världskrigen och fascismens framtåg. Andreas Bunstra är konstnärlig ledare på teatern och den som har skrivit pjäsen, och P1-kulturs Lisa Bergström åkte till Gubbängen för att träffa honom. Ja, men här kom de in och här satt liksom ett gäng av arrangörerna. I den stolen satt Mattias Våg som blev attackerad. Här gick maskerade män till attack mot ett politiskt möte. Det var Miljöpartiet och Vänstern som hade hyrt teaterns lokaler för ett evenemang. En av de föreställningar som spelas för fulla hus på Moments scen under våren är en pjäs som Andreas Bonstra skrivit och regisserat efter Stefan Zweigs roman Världen av igår, en europeisk minne. Där den österrikiska författaren skriver om 1900-talets början. Han beskriver ett Europa där man reste fritt och teknologin var på frammarsch. Så plötsligt är kriget där. 1914 ligger Stefan Zweig och semestrar på en strand i Belgien. Han ser upprustningen. Han ser kulsprutor på vagnar som passerar, men kan inte för sitt liv föreställa sig att det ska bli krig i Europa. Två dagar senare är det ett faktum. Pjäsen blir i relief till det som just hänt i Europa obehagligt aktuell. Men också aktuell med tanke på det som hände här på teatern. För vi läser i boken och får berättat för oss i pjäsen om organiserade våldsamma attacker från fascister och nazister på det öppna samhället. Just de här då politiska attackerna som finns med, tre stycken finns det beskrivna i Zweigs eller bok. Det är där människor använder våld som politiskt medel. Dels han beskriver när han första gången ser den italienska fascismen. Han är på Markusplatsen i Rom och plötsligt så kommer det ett gäng sjungande svartklädda män i strikt formering med käppar och slår omkring sig liksom bland arbetare och försvinner lika snabbt som de har kommit dit. Och han förstår att det här är någonting välorganiserat, någonting välfinansierat. Det här är inte någon liga, det här är någonting annat. Och sen finns det ett när han också ser då tidiga nationalsocialistiska kampaktioner som just stör ett fredligt socialdemokratiskt möte. Det kommer fyra lastbilar som är fullpackade med nationalsocialistiska ungdomar som går in, slåss med gummibatonger, åker därifrån fort innan någon hinner agera. Det är väl finansierat. De har liksom, det är på 20-talet, alltså det, alla är väldigt så här, fattiga, det är inflation, det är så, men de har helt nya bilar, skinande nya uniformer, alltså så att det måste finnas starkare krafter bakom dem. Hitler själv på den här tiden pratade liksom i bayerska ölkällare. Det är liksom inte han som har utrustat de här ynglingarna. Och hur tänker du att det är aktuellt med det här nu då? Ja, det var ju precis samma metod som de använde. De hade, alltså, de kommer hit, de ger, alltså, människor som var här säger att den här attacken var över på, ja, några säger 12 sekunder, några säger 20, men alltså det var, någon säger någon minut, men det var inte längre. Alltså, de var här kort, alltså. In, hittar sina måltavlor, gör det de ska, sticker härifrån lika fort som de kom, innan någon hinner agera, innan polisen hinner komma, innan, alltså det och att något liknande händer på riktigt i våran foyer, det är ju liksom, ja, så aktuellt hade jag inte gärna velat att föreställningen skulle vara. Det får gärna vara något sorts litterärt filter mellan konsten och verkligheten, men
så blev det så. Hur tror du det påverkar upplevelsen av pjäsen att verkligheten blev den här? Lisa Bergström från Sveriges Radio AB är inte sen med att legitimera teorin att nutiden liknar den i Nazityskland. Inga andra teorier presenteras, till exempel att de påstådda nazisterna kanske är litterärt bevandrade och känner till vad pjäsen bygger på och har hämtat inspiration därifrån. Jag ringer Andreas Bonstrand, konstnärlig ledare på Teatermoment i Gubbängen. Andreas? Hej, Martin Stens heter jag. Hej. Jag håller på att göra en film om det här attentatet mot Moment och även manifestationen den 27. Okej. Och jag undrar bara, du begav dig ner dit när du fick höra att någonting skedde. Ja, precis. Kommer du ihåg vilken tid det skedde? Alltså det är 18.30 ungefär skedde det. Ja, själva attentatet. Okay. Jag läste om det precis efteråt eller typ samtidigt som det hände i Facebookgruppen Gubbängen förort när det är som bäst. Ja, okej. Okay. Så då kan man gå in och kolla där när det publicerades kanske då? Det kan man nog göra. För det kommer vara en första sån här, vad är det som händer på torget? Alltså som grannar lade upp liksom när de börjar se utryckningsfordon och sådana här saker. Alltså. När du var på väg dit så såg inte du några polisbilar som lämnade platsen? När jag mötte en polisbil uppe i, alltså när jag cyklade genom Skönstaholm så mötte jag en polisbil som åkte där på gångbanan. Mötte jag det. För att polisen hade ju varit där precis innan det hände. Ja, just det. På Moment. Ja. Och hur långt innan var det? Det vet inte jag. Jag var ju inte där. Jag kom ju efteråt. Alltså, så... Nej, jag tänkte att om du har varit där kanske du har pratat med någon som... Jo, jag har pratat med jättemånga, men alltså, ja, det var, de säger det är lite olika, det är ju så. Men, alltså, men folk säger att det var en kvart innan eller alltså, 10 minuter innan, alltså halvtimme innan. Men det var dörrarna öppnades ju vid 18 och då var väl alltså, så att... Och själva attentatet skedde vid 18.30, så att ja, där någonstans emellan har polisen varit där och kollat läget. Alltså så det var ju, ja. Jag lyssnade på Lisa Bergström och som intervjuade dig. Ja. Och då tänkte jag på, du har aldrig tänkt på möjligheten att någon av de här högerextrema har varit och sett föreställningen och att det är därför de... kom på attacken. Är inte det mer troligt än att du skulle pricka rätt i tidsanden med föreställningen? Nej, det tror jag inte. Jag tror jag tror inte att de har varit och tittat på föreställningen. Jag tror att det var Expo och Mattias Våg som var måltavla här. De har ju liksom hotbilder mot sig. Alltså. Så då är det ett sammanträffande att de utför en liknande attack som beskrivs i pjäsen? Ja, det skulle jag säga är ett sammanträffande som är... Alltså... Vad tror du oddsen är för det sammanträffandet? Ja, jag vet inte riktigt vad du vill att jag ska svara här. Det känns... Jag vet inte. Du gör en film, säger du. På vems... Alltså, är du frilans? Var kommer du ifrån? Vem är du? Jag heter Martin Stensö och jag var där och filmade den 28 och då noterade jag att det stod 27 på era plakat men att ni spelade föreställningen den 28 i alla fall. Och så jag försöker kartlägga alla tider och så och vad som hände. Till exempel att Vänsterpartiet ansökte om den här manifestationen den 24. Klipp. Så här ser tidslinjen ut. 24 april 18.00. Dörrarna öppnas på Teater Moment där Miljöpartiet och Vänsterpartiet arrangerar antifascistiskt möte med Expo.
24 april cirka 18.30 besökare och föreläsare i foajén attackeras under ungefär 1-5 minuter. 24 april 2028. Vänsterpartiet i Storstockholm skapar Facebook-evenemanget Manifestation Gubbängen mot rasism. Arrangörer är även Miljöpartiet, Socialdemokraterna, kyrka och fackförbund. 24 april 22.03 inkommer tillståndsansökan från Ninel Barrios, Vänsterpartiet, som vid samtal 28 april inte minns när hon gjorde det och dementerar att hon personligen ansökt. Tillbaka till samtalet. Frilans, var kommer du ifrån? Vem är du? Jag heter Martin Stensö och jag var där och filmade den 28 och då noterade jag att det stod 27 på era plakat, men att ni spelade föreställningen den 28 i alla fall. Och så jag försöker kartlägga alla tider och så och vad som hände, till exempel att Vänsterpartiet ansökte om den här manifestationen den 24. Ja. Så det var det och jag bara försöker förstå händelsen och jag tycker det låter så märkligt att de här högerextrema då skulle av en slump använda sig av samma metod som beskrivs i pjäsen. Men om du inte tycker det är konstigt så tycker du inte alltså, det. Det är ju liksom en känd metod som, alltså den har inte bara beskrivits i Stefan Zweigs bok. Jag vet inte, det känns ju som, jag har ingen aning, det är ju spekulationer, alltså allting och gissningar, så det är ju också ingen som är gripen eller alltså. Ja, det är också märkligt när polisen är i området. Ja. Eller är det inte lite märkligt? 5 personer som finns på bild som lämnar platsen och polisen har precis varit och kollat av och sen så kan de inte gripa någon med när det finns kameror överallt. Ja. Kan du se att Socialdemokraterna har profiterat på den här händelsen för deras egna första maj-kampanjer till exempel? Det vill jag inte. Det tycker jag är en tråkig fråga. Det vill jag inte svara på. Ja, men med tanke på då att Socialdemokraterna, Vänsterpartiet och Miljöpartiet samma dag ansöker om polistillstånd för en manifestation om den här attacken. Ja. Alltså det fanns ju en sån stämning här när det precis hade hänt liksom, att man ville fortsätta mötet, man vill göra någonting. Jag tycker inte det är märkligt att man samma dag ansöker om om att göra en manifestation. Det tycker jag inte är märkligt. Nej. Nej. Ja, men jag tycker i alla fall att det var tråkigt att inte Lisa Bergström tog upp den vinklingen att det kanske var någon som hade varit och sett föreställningen. Mm. Ja, nej, jag vet inte. Det känns ju, om det skulle vara så är det ju ännu mer otäckt. Alltså för mig som jobbar här, om jag säger så. Att våran ordinarie verksamhet skulle vara en måltavla. Så det kanske är jag som inte vill tro det. Men jag har svårt att tro det. Men det kanske räcker med att de är kulturintresserade och har koll på vem som har skrivit den här boken som pjäsen bygger på. Eller? Ja, men borde man inte ha gjort en attack mot oss då? Vi har ju inte fått några hot. Mitt nummer är uppenbart lätt att få tag på. Det har jag inte. Nej, det var inte så lätt att få tag på ditt nummer, kan jag säga. Var det inte? Nej. Okej. Okay. Det är ju i alla fall inte hemligt. Nej, det var inte svårt heller, men det gick inte att söka på nätet. Nej. Okej, men vi har ju en hemsida med
med mejl och sådana saker. Vi har inte mottagit någonting. Alltså inga hot, inget sånt där. Däremot så har ju de här arrangörerna har ju berättat efteråt där att de har blivit filmade när de delade ut flygblad. De alltså så här, och så. Så det känns som att attacken riktades mot det här mötet och inte mot moment som verksamhet. Så. Nej, och det var bara då att... För att bilden som Sveriges Radio förmedlade då, det är ju att ni träffade helt rätt med den här föreställningen. Och spelar en föreställning som en teater som spelar det som händer den 24. Ja, i verkligheten. Ja, så är det ju. Och ingen då som har utfört att... Det går inte ens att tänka den tanken att någon som har utfört attacken skulle ha vetat vad det var för teater om angrepp som spelades nu under den här perioden. Ja, men, tycker du att det är en orimlig tanke från mitt håll? Det är inte en orimlig tanke, men du frågar mig och jag svarar att jag inte tror det, och ja, så det är mitt svar. Jag tror inte det, men det är inte det är inte en orimlig tanke alls att tänka sig, verkligen inte. Det är öppet, alla kan komma hit och köpa biljett, men ja, om jag skulle den går några dagar till nu, om man... Eller kommer ni förlänga spelperioden? För att man blir lite intresserad av att titta på det. Jag förstår det. Nej, jag tror inte vi kommer kunna göra det tyvärr. Vi har redan förlängt så länge som, liksom, som det går. Den var redan helt utsåld innan det här attentatet. Så att den liksom uppmärksamhet vi har fått den har vi inte kunnat göra något med. Så där, det var bara tråkigt. Ja. Mm. Ja, men tack för att du svarade på mina frågor. Okej, okay, tack. Tack, hej. Bra, hej. Tack för att ni lyssnade. Stötta kanalen Swish 0735 309507 eller paypal.me/martinst.